Nu ska vi snart ut. Ja, det är spännande. Ja, men jag tänkte vi tar en liten snackrunda innan vi drar iväg. Du har ju fått låna nu både värmesikte. Just det. Och värmekikare. Exakt. Och jag provar båda faktiskt. Ja, du har testat den. Och den här. 50 och 35. Och sen har du fått testa den här. Ja, TL35. Exakt, värmesiktet. Och sen har du ju själv en Pulsar. Precis, en gammal Pulsar N355 tror jag den heter. Ja. Så du, IR-sikten. Du är ju bäst lämpad av oss två att jämföra. Ja. Vad tycker du? Man kan väl spontant så skulle jag kunna säga att jaga utan en sån här nu för tiden, det går inte. Ja, du skulle ju låna den typ i 2 veckor och jag fick den aldrig tillbaka. Nej, precis. Frågan är om du får tillbaka den. Ja, vi får se. Men, de här värmekikarna tycker jag ju, jag som ute och skyddsjagar väldigt mycket, det är ett otroligt hjälpmedel alltså, faktiskt. Det går ju inte att säga något annat. Det som jag säger, man gör sig beroende liksom. Ja, starkt beroende framtiden. Starkt beroende. Det är som med tv-skärmarna i butiken, när man har testat den bästa så är det svårt att gå tillbaka. Ja, men precis. Nej, det här är ju ett superhjälpmedel i alla fall, och den där är ju ännu bättre än vad den här är. Men det är ju, alltså det är otroligt, man kan ju se över de största fält och vallar och där man liksom går ut. Man ser ju direkt om det är något ute, och man kan ju också, även om man inte ser liksom superskarpt, så kan man ändå, man lär sig ju, precis som med all jakt, så ser man ju skillnad på vad det är för djur ändå. Jo, om på det rörelse. På rörelsemönstret, och man kan ju se på långt håll om det är en gris eller rådjur, man ser på kroppsform, om liksom, när de betar, om huvudet åker upp och ner och sådär. Så att jag tycker det är helt fantastiskt. Och sen så som sagt sikte då, också för att testa det där. Det sitter ju inte på min bössa, nu sitter ju på din. Nej, nu tog jag tillbaka den. Ja. Nej, men där kan man väl säga att jag var ju på någon mässa för många år sedan när de här sikterna kom. Då var jag ju, och då var ju värmesikte var i sin linda precis, hade börjat. Mm. Och då valde jag IR för att jag tyckte att de sikterna som fanns då med termiska eller med värme, det var liksom för, vad ska man säga, det blir som nästan som tv-spel och så för pixligt och då vill man ha en bild liksom på något sätt, och då, därför valde jag ett IR-sikte då. Men sen när jag fått prova det här så känner jag att det är väl en tidsfråga bara innan man behöver byta. Så är det. Ja, men utvecklingen har gått fram. Sen förstår jag också, jag har också pratat med andra som har IR-sikte, som har testat värmesikte. Det finns ju för- och nackdelar för båda. Ja. Hur har du upplevt det? Jag tycker den största fördelen med det är ju till exempel, jag har en åter som ligger i skogen, en åter i alla fall. Och ibland så kan ju vildsvinen vara ute när man kommer. Mm. Och lite beroende på vinden så kan man ju faktiskt närma sig den här från olika håll då. Mm. Med ett IR-sikte så blir det ju, kan man säga, omöjligt att skjuta när det är flera träd, eller även om det är fri lucka, så blir det att IR-ljuset då kommer ju liksom göra att trästammarna lyser upp så att säga, så att det är svårt att liksom se igenom då fram till åten till exempel. Medan med det här så är det ju, kan man ju se, ser man ju obehindrat liksom. Du blir lite bländad av IR. Ja, precis, man kan bli bländad av IR, precis så är det. Jag hörde från en som sa att han också upplevt det på sommaren när det var väldigt torrt, att det blev reflektion från jorden på åkrarna. Har du haft något sånt? Det tycker jag nog inte. Jag tycker det funkar ganska bra, men just att sen är det ju precis som med allt, att om man säger att man skulle vara på någon åker, att det står upp liksom, att det är väldigt högt till exempel, att det är några strån som sticker upp, då kommer de ta väldigt mycket av liksom ifrån lampan. Och sen ska jag ju säga att det här är en äldre, gammal modell då. De nya kanske är mycket bättre, men ändå så är det ju lite den principen att man har ju IR-lampan som lyser upp då, eller om man behöver den så att säga. I vissa ljus så kanske man inte behöver den, men jag tycker att jag behöver den i alla fall. Och då blir det att sticker vissa axel eller strån upp någonstans, då
då förstör det liksom från där man vill se på siktbilden. Och det gör ju inte det här värmesiktet alls. Jo, det har man ju ibland också på åtelkameran. När man har satt upp den lite ofördelaktigt, ja, så får man ju reflektioner från, ja, blixten. Och så blir bilden inte så jätte... Nej, precis. Det är ju, där ser man faktiskt också precis jättetydligt. Mm. Där kan man ju se att hänger någon kvist eller någonting för, då ser man inte så långt. Nej. Så då kanske... Nej. Då ser man kanske inte vildsvinen eller vad det är för djur som passerar. Mm. Mm. Det som jag har upptäckt är ju generellt med värme är ju den enda nackdelen är ju att man behöver ha en tydlig temperaturskillnad. Mm. Ju starkare temperaturskillnaden är, desto krispigare blir ju bilden. Ja. Så när det blir så typisk höstväder, ja, när det blir fuktigt överallt, kanske har regnat lite, då får typ allt samma temperatur. Ja. Runt nollan där, det blir, ja, grått allting bara. Det är lite jobbigt. Men såklart, djuren, jag har aldrig haft att djuren inte stack ut när de till slut kom fram. Mm. Men ja, för området blir det ibland lite jobbigt när temperaturen är alldeles för jämna. Och det märker man ju nu också när det fortfarande är liksom vår, det är lite kyligt men solen ligger ändå på och värmer på vissa stenar. Då kan man ju se att när första blicken så ser man, man tror att det är väldigt mycket saker som lyser upp sådär. Mm. Men det är nog den sämsta, vad ska man säga, temperaturen för ett värme, alltså sikte, kikare, det är ju när det är liksom det där gråa, regniga, det bara droppar lite, allt har samma temperatur. Jo, just det, fördelen också, det som jag har märkt som är en stor fördel, det är ju att många gånger när jag har varit och skyddsjagat så är det också så att det blir dimma. Ja. Och då man hör grisarna när de är ute och smaskar och äter och det ligger tjock dimma eller blir dimslöjor. Mm. Och framförallt på sommartid när det går liksom, när det börjar bli mjölkmoget och så här, och det kommer in dimma, då är det svårt med de här IR-sikten. Man kan ibland se ögonen som lyser liksom i någon slags vit mjölk så här, och så hör man dem. Men med en termisk så ser man ju direkt. Liksom. Ja. Det går ju liksom igenom det. Och framförallt de här lite nyare sakerna är ju mycket, mycket bättre. Ja. Mm. Nej, jag blev ju grymt imponerad nu med 12 mikrometer. Så det blev, speciellt på korta avstånd på åtlarna, det kan du ju räkna hårstrån. Så himla kul. Ja. Ja, ja. Nej, men jag håller med. Men det är alltid bra att ha en annan syn på saker och ting, speciellt eftersom du har jagat länge med IR-siktet. Ja. Men jag håller med, alltså. Starkt beroendeframkallande. Ja. Ja, men verkligen. Och jag har haft den här ganska länge också. Jag har ju fått testa många marker, på väldigt mycket. Och det är ju helt otroligt vad bra det är, så att säga. Och sen också nu framåt vårkanten här också när man är ute och så ser man ju, alltså det är det som är fördelen. Man kan direkt se en grupp som går ut, om det är sugga, om det är smått. Man ser sånt där direkt liksom. Mm. Tidigare har man ju fått stå och smyga upp liksom och i någon kant och stå och spana lite med sitt IR-sikte då. Och så ser man det lyser upp lite, kanske är svårt att se. Mm. Och så får man smyga in, så det blir ju väldigt effektivt om man ser, ser direkt faktiskt. Ja, det. Ska se om vi får till någon smygjaktsfilm på sommaren nu också. Ja, absolut. Jag har lite grejer planerat. Spännande. Så, ja, vi får se. Ja. Men bra, ska vi dra ut? Det ska vi, det tycker jag. Solen är på väg ner. Skitjakt.